Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Idag är det onsdag och på onsdagar så har jag min self-care dag. Så på onsdagarna så brukar jag göra lite specialsaker som jag vanligtvis inte gör. Lite saker som jag tycker om att göra, och så tvättar jag håret, gör lite inpackning. Ibland använder jag ansiktsmask. Lite sådana grejer. Jag vaknade för ett tag sedan. Och jag och Sebbe ska gå ut och gå en runda. Så jag ska bara smörja in ansiktet med SPF innan vi går. Det är faktiskt fint väder idag. Solen skiner. Så vi får nog en härlig runda. Nu ska jag fixa en sak som jag absolut inte gör varje vecka, men den här veckan behövs det, och det är att fixa mina naglar. Igår så tog jag bort det mesta av gelen som jag hade på mina naglar, formade om dem lite, och nu så ska jag göra om dem. Siri ligger i Sebbes stol så han fick ta den andra. Du är bortskämd. Ja, när jag fixar mina naglar så använder jag de här produkterna som kommer från Nagelgiganten. Jag kan länka hemsidan där nere. Jag ska göra lite annorlunda idag, så har jag inte gjort de andra gångerna. Men jag är lite lat. Så jag kommer bara använda såna här gel, polish, base och topp. Och sen så har jag en primer här. Och sen så tänkte jag bara måla med vanligt nagellack ovanpå. Och sen så har jag en lampa. Och den har jag köpt på Tradera för typ 100 år sedan. Så mina naglar är färdigfixade. Jag gjorde bara väldigt enkelt. Så här lite fransk manikyr. Och det blev inte helt perfekt. Men ja. Det får vara så det är. Nu ska jag faktiskt ta och tvätta mitt hår. Och jag har en liten hårrutin när jag tvättar håret. De senaste veckorna så har jag använt det här shampoot från Garnier. Och det har jag faktiskt tyckt om väldigt mycket. Jag har ju en del problem med att min hårbotten kliar väldigt mycket och att den blir väldigt torr. Men det har jag faktiskt inte upplevt med den här. Men idag så ska jag testa även balsamet och inpackningen, för de har jag inte hunnit testa än, för jag har annat som jag nu har använt upp. Men det jag gör, det är att jag tvättar håret 2 gånger med den här. Det gör att mitt hår håller sig rent mycket längre. Efter att jag har schamponerat håret så går jag in med inpackningen och lägger i hela håret. Sen så låter jag den här inpackningen sitta på i minst en timme. Jag brukar försöka ha den i så länge som det går för att verkligen ge fukt åt håret. Det gör så en stor skillnad. Mitt hår blir mycket mjukare, mycket lenare och ser inte lika frissigt ut. Jag har väldigt torrt hår och lockigt hår, så om jag inte återfuktar det ordentligt så blir det kaos. Balsamet kommer jag inte använda förrän senare när jag ska hoppa in i duschen för andra gången. Så det avvaktar vi lite med nu. Under tiden som jag har inpackningen i håret så har jag en sån här hår turban på mig, så att håret liksom inte kommer i vägen, för att det är fortfarande blött och det kommer blöta ner allting, och jag vill inte ha hårinpackning på hela kroppen. Och jag lägger alltid hårinpackning både i hårbotten och på längderna, för att mitt hår mår bra av det. Det är ganska torrt, så jag kan liksom komma undan med att ha hårinpackning på, eller i hårbotten. Det kanske man ska göra om man har väldigt tunt och rakt hår, för att det kan tynga ner håret väldigt mycket. Men jag har liksom inga problem med det. Så jag kör inpackning i hela håret. Samma sak när jag lägger balsam. Jag lägger också alltid balsam i hårbotten och på längderna. Jag ska plocka undan lampan bara. Den vill jag inte ha på mitt skrivbord.
Jag blev ganska stressad här nu för att jag har en telefontid 2:50 och klockan är nu 3:03. Men jag ville gärna få håret tvättat och lagt i inpackningen innan telefontiden, för jag vet inte riktigt hur lång tid det tar. Så jag har något sånt här, jag vet faktiskt inte vad riktigt det är för möte, eller om man ska säga, men det är... Jag är ju inskriven på Arbetsförmedlingen för att jag söker jobb. Och då behöver man ju ha lite så här olika möten och skit. Jag vet faktiskt inte helt vad det handlar om. Jag skulle haft det för typ en månad sedan, men då blev den som skulle ringa mig sjuk. Jag ska även lägga in en aktivitet som jag har gjort, för att jag hade faktiskt en arbetsintervju idag. Och man måste lägga in allting man gör. Mötet är klart. Tog typ 5 minuter. Och jag skulle fortsätta på egen hand för att jag var så pass nära arbetsmarknaden. Så att han bedömde att jag skulle klara av det här själv. Och jag klämde min läpp i... Jag hade den så här och så satte jag läpp... Aj, som fan, då gjorde jag det igen. Precis när jag liksom skulle prata och höll på att skrika liksom. Aj som fan liksom, för det gjorde asunt. Men det kunde jag kanske inte riktigt göra när jag pratade med honom. Aj! Det gjorde skitont. Jag ska faktiskt gå och smörja in mig, hela mig, förutom ansiktet då, med exfoliering. För det brukar jag alltid försöka göra på min lilla self-care day. Och exfolieringen jag använder till kroppen, det är den här från, vad heter det, Skin Treat. Jag tycker om den här jättemycket. Det är en mousse. Man skakar den lite, så kommer den ut som en mousse så här. Och sen så smörjer man bara in hela kroppen med den här. Och man kan göra så att man tar på den här kanske en halvtimme innan man ska duscha. Man kan ta på den på kvällen och sova med den och sen duscha av det på morgonen. Man kan göra lite som man vill och vad huden verkar tycka om. Jag brukar göra så att jag låter den sitta på några timmar. Ibland så smörjer jag på den här och så tar jag på mina träningskläder ovanpå. Och så brukar jag ha den på när jag är ute och går. Och sen då att jag sköljer av den när jag kommer hem. Oh, jag ska inte lagt i armhålan. Jag har ju sår här. Det var dumt. Och den här exfolierar ju då huden under tiden som den är på. Det hjälper ju till att ta bort lite döda hudceller och sånt som ligger på yttersta hudlagret. Efter jag haft den här på mig och tvättat av den så känner jag verkligen att huden är mycket mjukare. Och sen så sjunker andra produkter som man lägger på sen in bättre i huden, som min body lotion och sånt. Och jag brukar försöka göra det här då en gång i veckan. Jag blev väldigt torr under vinterhalvåret. Så då känns det extra viktigt för mig att använda en exfoliering. Så att jag inte typ springer runt med massa hudflagor överallt. Jag skulle inte ta på den här och sen ta på mig mina finaste kläder liksom. För jag är lite rädd att det kanske kan ändra färgen på kläderna och sånt. Så om jag tar på mig kläder när jag tar på den här, så tar jag på mig liksom mina träningskläder, för jag är inte rädd om dem. Men jag har aldrig liksom upplevt att det har missfärgat mina kläder och sånt. Men jag skulle liksom inte vilja riskera det. Kolla så fint det blev med mina naglar. Det ser väldigt så naturligt och sött ut. Så jag ska faktiskt ta på mina svettiga träningskläder igen. För jag har ändå inte duschat färdigt. Jag kommer självklart länka alla produkter som jag pratar om nere i beskrivningen. Så om det är någonting som ni undrar vad det är, vill läsa på mer om, eller kanske vill köpa, så kommer det finnas länkar i beskrivningen så att ni enkelt kan hitta allting. Jag vet inte helt vad jag ska göra just nu, för klockan är lite efter 3. Det är för tidigt att börja på middagen. Så jag tror nog bara att jag ska se på lite Orange is the New Black. Jag kollar ju om alla säsonger igen. Och jag har sett alldeles för många avsnitt på alldeles för kort tid. You think I can handle myself? I will say this. She's got some sick
Nu ska vi faktiskt ta och göra middag. Jag är jättehungrig. Jag har glömt att äta lunch idag också. Och så jag, min mage kurra. Jag tror att vi ska göra räkpasta. Vi kör lite så här frys- och kyltömning och skafferitömning. Skramlar ihop lite av vad vi har hemma. Så räkpasta får det nog bli. Alltså här är det så mörkt just nu för den lampan funkar inte. Ljusröret är sönder. Och sen det ljusröret här är också sönder. Så här är typ ingen belysning. Deprimerande kök. Nu ska vi se ett jätteenkelt recept på räkpasta som går väldigt snabbt och bara slänga ihop. Så vitlök, mycket vitlök. Jag älskar vitlök så jag tar alltid jättemycket. Och så behöver vi även räkor. Jag börjar faktiskt med att pressa vitlöken direkt här. För att jag har ganska hög värme. Och det är rätt lätt att bränna vitlök. Så jag tycker om att bara ha allting färdigt. Så att jag kan slänga i all vitlök tillsammans med räkorna. Så jag har lite margarin här i stekpannan. Och så kör jag i vitlöken. Och så häller jag i räkorna. Jag kommer hälla på lite vitt matlagningsvin. Det här behöver man inte använda. Där var typ ingenting i den. Man får rensa in den. Då sänker jag värmen. Och så häller jag på matlagningsgrädde. Sen så har jag en påse med ost. Jag vet faktiskt inte vad det här är för ost. Jag bara hittade den i frysen. Men parmesanost är jättegott till det här. Men jag tar vad vi har. Och nu har vi ost i hela köket. Och så ska vi krydda det här. Jag kommer faktiskt använda lite vitlökskrydda. För jag tycker om lök. Och så curry. Det är jättegott med curry till räkor faktiskt. Och jag tar ganska mycket. Jag kommer även hälla i lite japansk soja. Man kan ta salt också om man vill. Så ska jag bara smaka av. Så jävla gott. Alltså, så jävla gott. Jag är ju en persiljehatare. Men jag har börjat tycka om det lite mer och mer. Om det bara är en sån här liten hint av det. Så jag ska faktiskt ha i lite persilja här i. Men inte alls mycket. Så det här får bara puttra här på väldigt låg värme tills pastan har kokat färdigt. Någonting som jag faktiskt gör varje dag för att må lite bättre i det här dystra, tråkiga och mörka livet. Särskilt nu när det verkligen börjar bli så här mörkt hela tiden. Jag påverkas väldigt mycket av humöret, höll jag på att säga. Vädret. Och jag tycker inte om när det är mörkt. Jag tycker om när det är ljust och härligt. Men jag tycker det är jättemysigt med tända ljus. Så jag försöker varje dag tända ljus här i lägenheten. Ja, jag tycker det är så mysigt att sitta i ett rum med massa tända ljus. Något som jag gör varje onsdag. Hej! Hej! Titta! Något som jag gör varje onsdag det är att jag byter lakanen. Och idag så tänker jag att jag ska inte tvätta lakanen idag. Eller jo, jag slänger nu in dem i tvätten. Men jag ska byta till några andra lakan som vi har. För de här har vi haft ganska länge nu. Vi har liksom tvättat dem varje onsdag, tagit av dem, tvättat dem varje onsdag och sen så har vi satt på dem igen. Men jag tänker att vi ska ha några andra nu. Så jag börjar bli lite trött på dessa. Jag tycker om att byta lite då och då.
Okej, det får faktiskt bli så att jag tvättar inte de här idag. För att jag har fortfarande inte tvättat mattan som Selma har spytt på. Så de här får faktiskt ligga här tills vidare. Men jag ska välja ut några nya lakan. Som vi ska ha. Den ska vi ha. Jag funderar lite på de här helvita som vi har. De är jättemysiga. Sen har vi några till här. Jag tror faktiskt jag ska ta de här gråa. Jag vet inte riktigt vad det är för material på de här. 100% polyester. De här är hemska på sommaren. Alltså verkligen jättehemska. De blir så varma och äckliga. Så det går inte att använda de här under liksom sommarmånaderna. Men nu är det ju riktigt kallt. Så då kan vi faktiskt börja använda de här igen. Och de är jättesköna på vintern. De bytta plexlåsen var tyvärr sönder på denna. Så efter den här gången vi har använt det så kommer jag faktiskt slänga dem. För jag orkar inte med att den inte går att stänga ordentligt. Jag ska spruta på lite av den här. Den här luktar så himla gott. Alltså jag gick ut här, jag såg inte Siri. Varför ligger du där? Du får knappt plats. Du har typ hela rumpan utanför. Hon skrämmer mig så jävla mycket ibland. Helt plötsligt bara hon är på något konstigt ställe. Nu ska jag faktiskt ta och hoppa in i duschen och skölja ur detta. Så jag bara sköljer ur inpackningen och sen så har jag i balsam efteråt. Låt oss sitta en liten stund. Sköljer ur det och till sist så tvättar jag kroppen så att jag får bort alla rester från shampoo och balsam. För att man kan få finna av det om man lämnar kvar det på huden. Och det vill jag inte riskera. Jag ska faktiskt ta och tända lite ljus här inne och släcka så att det blir lite mysigt när jag duschar. Jag har kommit ut och duschen, fått på mig morgonrocken och detta är en sån här hårtorkningsturban som är i mikrofiber som ska vara lite bättre för håret. Jag tycker om den för att det här är en sån liten knapp här bak som man kan sätta fast den så att den faktiskt blir på huvudet. Men nu tänkte jag att vi kör lite hudvård faktiskt. Jag brukar ibland göra lite extra saker i min hudvård när jag har min lilla self-care dag. Jag kommer att börja med en oljerengöring. Denna använder jag varje dag. Jag rengör alltid med olja först och sen en annan rengöring efteråt. Jag tycker det funkar bäst för min hud. Och den här är jättebra på att lösa upp smuts. Och om man har använt smink så löser den upp det jättebra. Och även om man använder SPF, vilket man borde, så löser den också upp SPFen. Min andra rengöring kommer från Clinicare. Den här är mycket större. Jag har bara klippt den för att jag ska kunna få ut all produkt. Den här tycker jag om väldigt mycket för att man behöver bara använda pyttelite. Det jag tog nu är till och med för mycket. Och den lurar jättemycket. Men den torkar inte ut huden. Och den luktar jättegott. Jag brukar inte bry mig så jättemycket om dofter och så. För hudvård. Men den här doften uppskattar jag väldigt mycket. Jag har alltid såna här små handdukar här i badrummet. Som jag använder bara till ansiktet. Så här i detta skåpet. Så har jag en hel koj med nytvättade handdukar som jag kan ta av. Alltså det är så dumt här inne i det här badrummet för det är liksom ingen i ett bra ställe att sätta kameran. Så jag måste stå så här hukad.
bryta ryggen. Jag tänkte faktiskt att jag ska göra en ansiktsmask idag. Jag känner för det. Så jag har ju några att välja på här. Idag så ska jag faktiskt använda den här. Det här är bara en sån här liten. Jag tror jag använt den en gång innan. Jag minns inte riktigt vad jag tyckte om den. Oj. Överlag, för att jag köpte ett sånt här paket med massa av Peter Thomas Roth. Massa ansiktsmasker från det märket. Men jag har faktiskt inte gillat den endaste av dem. Men alltså, för fan. Så det var verkligen bortkastade pengar, tycker jag. Så den här ska man massera in i huden. Och det stod på den att man ska lämna den på ansiktet upp till 3 minuter. Sen så ska man aktivera den med våta fingrar och massera in den i huden. Oj, jävlar vad varmt nu det. Jag förflyttade faktiskt in mig här till det här badrummet för att det är lite lättare för mig att visa er vad jag gör här. För här slipper jag liksom sitta eller stå hukad över vasken och få ryggskott. Så efter jag har tvättat ansiktet så brukar jag gå in med en toner. Eller så använder jag den här. Jag älskar den här. La Roche-Posay, jag vet inte hur man uttalar det. Och det här är ett spring water. Och den här är, alltså den är så uppfriskande och så himla skön. Den känns så bra på huden. Den här, en varm sommardag. Om man har satt in den här i kylskåpet och sen sprayar på ansiktet. Alltså det finns inget bättre. Och det gör jag för att få lite fukt på huden. Så att jag kan låsa in den fukten med mina andra produkter. Och just nu har jag ingen så här exakt hudvårdsrutin. För att jag försöker ta slut på de produkterna som jag har. Men jag använder det här Glow Essence serumet. Den här köpte jag när jag gick och gjorde microneedling hos en hudterapeut. Så var det jag skulle använda under läkningsprocessen. Jag tycker inte om den här. Så, alltså, den funkar ju till det. Men det är liksom inget serum som jag skulle köpa. För att jag liksom älskar det och tycker det är jättebra. Sen så har vi det här serumet från Misha. Som jag brukar ta på kvällstid. Jag tar alltid ner mina produkter ner på halsen. Sen så har vi en till produkt som jag också köpte i samband med min microneedling. Och det är ett refresh serum. Och när jag använde det här. Det här är nästan slut. När jag använde det här. När jag använde det under behandlingen. Så använde jag det här som en avslutande dag- och nattkräm. Men nu använder jag faktiskt det som serum. Men som jag har pratat om innan i en tidigare vlogg så försöker jag nu ta slut på de grejerna jag har. För jag vill liksom inte slänga saker i onödan och sånt. Och sen här ska jag köpa andra produkter som jag vill testa. Och sen också några produkter som jag vet att jag redan älskar. Och jag har redan byggt ihop en liten hudvårdsrutin till mig. Som jag tänker gå efter sen. Som en avslutande nattkräm så kommer jag använda den här Zika Plast Baume B5 från La Roche-Posay. Det här är den perfekta krämen om man har en liten tråkig hud som jag har just nu som behövs byggas upp och som behövs återfuktas. Den här funkar också bra om man har kanske en lite mer problematiska hudproblem som till exempel jättetorr hud där huden kanske spricker och sånt här. Då funkar den här jättebra. Jag älskar den här krämen och särskilt nu på höst och vinter när huden blir utsatt för väldigt mycket ute i vädret med regn och kyla. Jag märker det jättemycket på min hud i alla fall. Jag blir jättetorr. Jag får lätt sprucken hud, huden kliar. Jag kan få problem med eksem i ansiktet och på kroppen. Men den här krämen hjälper verkligen till att förebygga den. Och den här har en liten rolig konsistens. För man tänker sig att det här ska vara en jättetjock kräm. Men som ni ser, den är ändå ganska rinnig. Men, när man känner på den så är den ganska tjock. Den är liksom inte en sån här kräm som liksom går in i huden direkt. Utan den lämnar lite en vit hinna.
jag använder ganska mycket. För att det är det som känns bäst för mig. Men den lämnar en liten bit hinna. Och det känns lite, jag vet inte, lite som vaselin, men ändå inte. Men den är verkligen alltså så himla skön att ha på sig. Jag tycker om att använda den här som min dagkräm också. Så här har vi min hud efter allt. Just nu är min hud i kaos och jättetråkig. Jättemycket finnar och grejer. Men det är sådant som händer i livet. Och förhoppningsvis så försvinner det snart. Nu ska ni få ett body lotion tips. Jag har pratat om den här innan, men det är body lotion från Lidl. Och jag tycker faktiskt om Lidls hudprodukter jättemycket. Deras duschkrämer, duscholjor, deras body lotions är jättebra. Och den här, just den här som jag har, luktar så himla gott. Och lukten sitter i länge och den luktar extremt fräscht. Jag älskar såna här dofter. Jag hade faktiskt tänkt att jag skulle göra ganska mycket idag. På onsdagar så har jag ju liksom typ min lediga dag. Idag blev det inte riktigt så för att jag har vloggat. Men jag försöker alltid ha min lediga dag på onsdagar. Och då försöker jag liksom fylla den dagen med saker som jag tycker om att göra. Så idag så hade jag ju faktiskt tänkt att jag skulle göra upp ett hudvårdsschema. Och så tänkte jag rita upp det i min bullet journal. Och ja, jag hade lite annat sånt här småpyssel planerat att jag skulle göra. Men jag har inte gjort någonting av det idag. Men jag har ändå känt mig ganska stressad. För jag hade ju en liten arbetsintervju på telefon idag. Och det visste jag inte om att det skulle hända liksom, för att jag sökte jobbet igår. Jag var liksom inte beredd på att det skulle hända idag, så jag hade liksom inte planerat in det. Jag blev lite stressad av det för att jag, alltså jag har ingen aning om vad jag ska göra med mitt liv liksom. Så det är lite, jag vet inte, jag känner liksom inte att jag är, att jag gör bra beslut. Och sen kan ju liksom ingen göra beslut åt mig för att jag är vuxen. Så jag har ingen aning om vad jag ska göra. Sen så blev jag också uppstressad av att jag skulle ha det här samtalet med arbetsförmedlingen och sånt. Så jag har, alltså jag vet inte. Om jag har en tid att passa på en dag, så blir jag liksom stressad hela dagen. Det är liksom så här, till exempel om man ska iväg och man vet att man ska iväg 6:00. Då är jag stressad från tiden jag vaknar på morgonen tills vi ska iväg liksom. Så om jag har en tid satt en dag, då klarar jag liksom inte av att göra någonting annat, för att jag är så fokuserad på den tiden och jag är så stressad över det. Så ja, det är väldigt jobbigt att vara på det sättet. Men jag, alltså jag blir så stressad av tider och att hålla tider och veta att någonting ska hända exakt en viss tid. Så det förstör lite så här hela min dag. Så jag har liksom inte så här fått gjort någonting som jag egentligen tycker är så jättekul idag. Jag håller på att testa lite nytt med mitt hår. För att annars brukar jag ju styla det efter jag har tvättat det. Men jag testar lite nya sätt att styla mitt hår med värmeborsten. Och förra gången så gjorde jag så att jag gick och la mig med vårt hår, och sen så stylade jag håret morgonen efter. Och det blev faktiskt jättebra. Så jag tänker att jag ska prova det i denna gången också. Så jag kommer gå och lägga mig med mitt blöta hår. Och så fixar jag det imorgon. Kolla vem som kom. Simma. Hej. Vill du gå och lägga dig redan? Det kanske är lite tidigt för det. Jag fick också en sån här riktig dipp nu. Jag blir jättetrött. Alltså jag tror faktiskt att jag ska och krypa ner i sängen bara och kolla på tv, för alltså jag känner mig jättetrött. Och den senaste tiden, alltså jag har inte varit på topp, om man säger så. Det är ju också en viktig del i att försöka ta hand om sig själv, att man faktiskt lyssnar på sin kropp. Och om kroppen säger att du är trött och du borde chilla, då borde man lyssna på det och man borde chilla. Jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här videon. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hejdå!
Leaves are falling down, but at least they grow back, while I'm on a one-way track.